så tagit ut från sin situation, så tycker jag att han kan få jag vet inte hur den Zlatan Ibrahimovic är som människa när man träffar honom på tumman hand. Jag resonerar om honom i hans funktion, i hans offentliga funktion. Han är en offentlig person, och i till exempel den här boken ger han uttryck för följande värdering. Han citerar sin tränare i Juventus, Fabio Capello, och säger beundrande att jag anser som Fabio Capello, respekt är inte något man får, respekt är något man tar. Det är gangstrarna som har såna idéer om respekt. Men så kan man väl tycka ändå? Nej, kan man inte det tycker jag verkligen inte. Respekt, vad jag har sett att skaffa sig respekt, det är att ge örfilar åt folk bakifrån. Ja, det har han ju mött. Ja, men det får inte respekt. Nej. Alltså, det kritiseras han för. Jättelaga betyg på matcher i våra, vi tog upp det, och våra experter var extremt kritiska mot det här beteendet. Men är det någon som har frågat honom då som lagkapten? Nej, men alltså, som lagkapten i svenska, skulle det hända i svenska landslagssammanhang? Ja, det är klart att vi skulle ifrågasätta honom där. Absolut, för dem, men det har inte hänt än. Han har inte betett sig så. Och i landslagssammanhang, jag anser att han är given som lagkapten. Han är given, det är inget snack. Ja. Du vill fråga mig, vad heter det? Skriver genom att Zlatan är despotisk och så vidare. Tvärtom, Zlatan representerar ju hopp i förorten. Den resa som Zlatan har gjort, den bild och den massmediala bilden som finns om Rosengård, han kontrasterar hela den bilden genom att ta sig från Rosengård till San Siro. Och han har gett ungdomar som inte har en akademisk bakgrund ett hopp man kan läsa igen, börja studera, de har förebild. Det är det Zlatan står för, han står för hoppet och inte för mörkret. En sån här ibrafil här. Ja. Men är han inte en bra förebild på det sättet då? Jag tycker faktiskt att man kan ha två tankar i huvudet på en gång. Och det är två motsatta tankar. Det ena